Hej och välkommen till Gaming Tech. Hur har ni det? Hoppas ni har haft en trevlig dag. Just det, vi har två olika varianter av processor på bordet. Ni kommer ihåg A7 12700K och 12900KF. Jag ville göra ett jämförelse, men jag önskar helt enkelt att jag inte gjorde det. Men nu är det i alla fall för sent. Eftersom så fort så bytte jag ut processorn så fick jag massa problem. Det är helt sjukt. Normalt sett så funkar datorn. Ni kommer ihåg att jag byggde ett 12700K med Z690. Hero Mode-kortet från Asus och RTX 3080 med Synchro-chassit. Lite kaffe behöver det verkligen. Jag trodde allting skulle gå perfekt faktiskt. Helt förvånad. Det sjuka är att själva datorn funkar när man använder gamla processorn. Trodde någonting hade hänt med den här nya processorn, men jag testade med ett annat system. Den funkar. I den här kombinationen så får vi problem. Swive Electrostatic mattan. Jag använder den rätt mycket. Den är lite smutsig i alla fall. Själva chassit väger en hel del. Helt otroligt att så mycket problem jag har fått med den här datorn. Ni kommer ihåg vi hade problem med USB-kontakten som var böjd på grund av PostNord. Därefter så hade vi problem med själva Be Quiet-kylaren. Okej, jag kan skylla det på mig själv eftersom jag tänkte inte att RAM-kittet skulle ha tillräckligt plats. Men så fick vi ändra det till en AIO istället. Så löste vi på det sättet. Därefter fick vi ett problem där vissa av Z690-moderkort kan ha problem. Bara i USA-delen. I Europa så har vi inte det problemet. Därefter fick vi problem med Arctic-kylaren. Att man ska kolla om man har ett quality controls-märke på eran kit alltså. Tack och lov så hade vi inte problem där heller. Det är väldigt enkel dator som jag byggde på några timmar, men jag får ta isär allt. Eftersom det är så himla svårt att felsöka. Trodde att processorn var helt död. Funkar med ett annat system. Trodde kanske RAM-minnet har någon slags problem. Funkar med gamla processorn och funkar på andra moderkort också utan problem. Så med den här kombinationen. Så får vi olika slags av error codes alltså. Lite för mycket kylpasta där. Men jag ville se om jag hade problem med själva socketdelen. Den biten är bra i alla fall. Temperaturen ser bra också ut. Jag har testat det tidigare. Jag använder Arctic vätska för att rengöra. Väldigt enkelt sätt. Ännu enklare ett tips om ni ska använda elektronisk spray så funkar det ännu bättre. Ser bra ut enligt mig. Inga problem här. Så kommer jag ta ut processorn och installera ett nytt. Trodde jag. Jag ser inte fram emot att ta isär den här datorn. Jag gjorde en kabeldragning också. Här har vi den nya processorn. 12900KF. Som jag ville bara göra några Cinebench runs alltså. Inget That's annat. One. Därför har jag tänkt att bygga ett testsystem också. Där jag kan hålla på med sånt här. Så skulle någonting hända så är det väldigt Three. Enkelt att manipulera på ett testbench alltså. Processorn. Som funkar. Här ser ni error-koden.
Det är inget bra i alla fall. Man får också panik. Till exempel, tänk att detta är den första dator som ni byggde, spenderade en hel del. Så har ni detta problemet. Det är väldigt frustrerande. Jag har massor datorer här så det påverkar inte mig direkt, men det är inget kul för konsumenten alltså. Här kan vi se vad olika sorts of koder betyder. Jag har testat att ta bort CMOS-batteriet också. Hjälpte till en viss del så fick vi en annan error code. Man kan alltid skicka tillbaka moderkortet också. Kallas RMA-process. Memory not installed. Hur är det inte installerat? Det funkade förut. Testade olika slots. A1, B1, B2 och så vidare. Väldigt intressant fel är det i alla fall. Så antingen så kommer jag göra att. Kommer felsöka. Fråga dig hjälp av en annan YouTuber. Det här kan ni göra. Men det hjälper inte i mitt fall i alla fall. Eftersom själva produkten funkar. Jag kan flytta den här processorn till ett annat Z690 moderkort eller B660. Spelar ingen roll. Eller så kan jag felsöka vidare. Eller så kan jag söka efter helt enkelt vad som var problemet. Lite dammigt. Upp och ner design. Något är konstigt med detta systemet i alla fall. Jag ville testa HDMI-kabeln om den var skadad. Allt funkar som det ska. Det är bara detta kombinationen skapar någon slags av problem. Som ni ser när jag använder originala processorn som jag hade i systemet så funkar det bara. Kanske den gillar inte den nya processorn alls. Ingen aning. Så på nästa del så kommer jag lösa detta problemet. Och jag kommer berätta er vad som har hänt exakt med systemet. Tack för att ni tittade. Om ni inte prenumererat på kanalen, gör det gärna. Tack för er stöd. Ha det gott allihopa. Let's go.